att unga kan sköta sina egna angelägenheter. Måste jag tänka lite? Sant. Sant. Jag var den första biskop. Mitt namn är Tova Mårtensson och jag är förbundsordförande för Svenska kyrkans unga. Och jag välkomnar dig varmt till vår ärkebiskopsvalshearing inför ärkebiskopsvalet 2022. I detta klippet kommer du få träffa en av våra kandidater som kommer svara på frågor som är viktiga för medlemmarna i Svenska kyrkans unga. Alla frågor som ställs idag kommer direkt från våra medlemmar och alla medlemmar har fått möjlighet att ställa frågor som de vill ska ställas i ärkebiskopsheringen. Om du har någon fråga hur ett ärkebiskopsval går till eller undrar vem är det som får rösta, vem ska jag kontakta, så uppmanar jag dig att kolla in vår hemsida svenskakyrkansunga.se. Eller kolla in Svenska kyrkans hemsida där det står lite om ärkebiskopsval. Så hittar du mer information. Så att nu kör vi igång. En enkel fråga. Hur länge har du varit biskop? Sen 2015, alltså snart 7 år. Hur gammal är du? Snart 62 år. Vilken är din favoritsalm? Ja, men man ska välja det här om dagen. Det finns ju massa, det beror ju på helt olika. Det är klart att den härliga jorden älskar jag. Det finns en som heter Långt bortom rymder vida som handlar om bönen. Tycker jag jättemycket om. Oj, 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 så mycket. Man sjunger ju salmer jämt. Jag tycker det är kul att hitta salmer som man inte sjunger så ofta också. Men så det kan, nu har jag precis varit i Tessé. Nu känner jag väldigt mycket för Tessé-sångerna. Så det är väl varierar faktiskt. Men om du skulle säga en sådär, du vet, så som jag tänker... Alltid härliga jorden älskar jag. Släkten följer släktens gång. Det är ett toppen budskap. Men vilken är din favoritvers i Bibeln? Så älskar Gud världen att han gav den enda son på detta att var en som tror på honom inte ska få gås utan ha liv. Det tror jag kanske. Alltså, men den favoritberättelsen i Bibeln egentligen. Det också varierar ju naturligtvis. Det beror ju på man har det i livet själv. Och vad som fastnar. Just nu tänker jag väldigt mycket på Moses faktiskt, för han var ju, ja du kan historien Moses i vassen, allt det där, han skulle inte få leva, han skulle ju dödas och han blev ju räddad, hans mamma satte honom i en korg och syrran kollade hur han flöt på vattnet och faraos dotter tog emot honom, han växte upp på faraos hov och han hade väl jättebra där antagligen, men han tillhörde ju inte det folket så att säga, men han fick det bra där på oss, sen så slog han ihjäl en egyptisk arbetsledare där och för att han tyckte att den var elak mot det judiska folket och då sa de, och då tänkte han nu blir jag liksom kompis med mitt eget folk och de sa, vi vill inte ha med det att göra, vi kommer skvallra, och så fick han lämna och så åkte han tillbaka hemåt och så var han ju liksom körd, han var liksom varken accepterad av faraos folk och han var ute sitt eget folk och så var han där ute i öknen och så plötsligt så började brinna en buske. Och så tänkte han, vad händer nu? Och så kommer det ljud från den där busken, Guds röst, som säger, nu hör du, nu ska du gå tillbaka till ditt folk här och rädda dem ifrån fångenskapen. Han sa, det kan inte jag är ju inte, de första egyptierna tror inte på mig och judarna tror inte på mig och jag är ju körd. Och då säger, jag tycker det är så underbart, då säger Gud, men lägg av, det är ju jag. Det är jag som är Gud, det är inte du, Moses, som är Gud. Gå nu och så ska jag, liksom, jag är med dig. Jag tycker det är otroligt. Det är det bästa budskapet som finns när man tänker själv inför vardagen, inför livet. Ja, jag kan tänka, ska jag klara det här? Kan jag fixa det här? Och det, vilken sak som helst i livet. Och då säger Gud, men lägg av, det är jag som är jag. Det är jag som har hittat på allting. Jag är ju med dig. Lita på det, gå nu dit jag säger att du ska gå. Så får man lita på det. Därför gillar jag den här berättelsen jättemycket. Har du förnyat ditt medlemskap i Svenska kyrkans unga i år? Inte 2022, men jag är ju med. Jag tror inte jag blivit utkastad. Så jag är ju med. Hoppas att jag är med i alla fall. Jag har gått med hela här för något år sedan. Då var det gratis, tror jag faktiskt. Men jag tror att jag är med. Det är ju så att man behöver förnya sitt medlemskap varje år.
och det är ju gratis. Men varje år behöver man förnya sig. Ja, men då gör jag det, absolut. Jo, men jag tänkte nog att jag var med, men då är hjärtat är jag med, men inte på pappret då. Vad är din bakgrund i Svenska kyrkans unga? Till Svenska kyrkans ungdom. När jag växte upp, jag är ju från Göteborg från början och ute på landet. Och vi var inte så många ungdomar där precis. Jag tror vi var kanske 4-5 stycken. Men då bildade vi Svenska kyrkans ungdom som det heter då. Och träffades, spelade teater tillsammans, hade basarer tillsammans, bibelstudier tillsammans, sjöng i kören tillsammans, åkte på läger tillsammans, gjorde massa grejer tillsammans. Det var väldigt, väldigt kul. Det betydde otroligt mycket för mig att det var jämnåriga som jag kunde vara tillsammans med i min församling. Sen i skolan, i klassen och så, då var jag tillsammans med en massa andra som naturligtvis inte var, alla var inte jätteaktiva i kyrkan. Men jag tänkte på det där, vad är det liksom som är nyckeln till att jag kom in som ung i kyrkan? Vi var inte så många som sagt i min församling som var så där unga och engagerade. Men det var liksom aldrig någon som brydde sig om vilken ålder vi hade. Alltså det var aldrig någon som funderade på om jag var 14, 15, 16, 17 eller 25 eller 35 eller 45. Utan jag var Johan på något sätt med egen nyckel till församlingshemmet. Det betydde otroligt mycket för mig att jag kände liksom att utanför kyrkan, där var jag alltid min ålder. Det var ett halvår viktigt. Jaha, du är född då. Jag är ju född i januari, du är född i juli, du är så liten. Det var sånt viktigt. Kyrkan var det aldrig viktigt. Utan där var vi liksom på något sätt jämnåriga. Det var ingen seniorrabatt så att säga på pilgrimsvandringen i kyrkan. Det tror jag betydde jättemycket för mig. Att jag togs liksom på allvar för den jag var innerst inne, inte det som var skalet. Finns det någon intressant fakta som du tror att de som lyssnar inte känner till om dig? Intressant fakta om mig? Jag tycker ju... Att jag tycker, nej, det är inte intressant att jag tycker om att måla tavlor och skrapa hus och sånt där. Det tycker folk, det är inte någon spännande grej. Det tycker jag är kul. Att jag har bott i England, jag ska England, det tycker folk är några kanske är kul. Och att jag kan jättegigantiskt mycket om England. Jag kan hur mycket som helst om England, det har jag alltid tyckt och har kunnat. Men det tycker inte kanske folk så kul. Att jag har 3 barn, det tycker inte folk kanske är så spännande. En av dem är parfymör och parfym, det är ganska kul. Fredrik, han är expert, han har världens bästa näsa och han gör parfym i Amsterdam. Det är ganska kul. Och att en annan son bor i Melbourne och kämpar mot olja- och kolberoende genom att vara nationalekonom och hjälpa företag att investera rätt så de tjänar pengar utan att satsa på olja och kol. Det tycker jag är ganska kul och bra. Ja, att jag har en underbar dotter som heter Henrietta som bor i Stockholm, det är ganska kul, och en fru som bor. Ja, men nej, men så mycket, jag vet inte. Jag är ganska ohemlig av mig faktiskt. Då går vi vidare. Om du blir ärkebiskop, vad skulle du vilja förändra om du bara får svara med 3 ord? Kyrkan är du. Nämligen, jag tänker så här. Det är så lätt att man tänker... Polisen tar hand om ordningen, lärarna tar hand om skolan, socialarbetarna tar hand om sociala frågor, prästen tar hand om tron. Men så funkar inte livet. Det är inte så, men vi har haft en idé i Sverige att varje grej ska göra sin pusselbit. Och då blir det lätt så att man tänker att kyrkan är någon annan. Det är ju så ofta folk säger att ni i kyrkan. Då brukar jag fråga, är inte du med i kyrkan? Jo, jag är, men du är ju präst och du är ju med. Nej, jag är faktiskt inte med. Utan kyrkan är ju alla som är med i kyrkan. Det är ju det som är kyrkan. Och om det är någonting vi behöver, tycker jag, som liksom får väcka svensken till medvetande om att kyrkan blir liksom inte bättre gemenskap än vad vi gör den tillsammans. Och tron blir inte mer hörbar än de vanliga människor på vanliga arbetsplatser i skolor och vad de nu är, pratar om Jesus. Så jag tänker det är det viktigaste man behöver säga. Det finns ingen bättre predikant, missionär än vanliga människor i vanliga sammanhang. Det tycker jag. Kyrkan är du. Kyrkan är jag. Det är vi tillsammans som är i kyrkan. Det tror jag det gör all världens skillnad. Då blir kyrkan mer... Ja, då blir det ju min mamma och pappa och kompis och alla möjliga människor som jag möter. Då gör vi det tillsammans. Det tycker jag är grejen så att säga. Hur ser du att Svenska kyrkan ska vända medlemsutvecklingen?
Om man har kunder i en affär, då är man ju väldigt dålig om man börjar prata om de kunderna som har gått ut i butiken och inte handlar, istället för att bry sig om de som faktiskt rör sig i butiken. Alltså vara en bra för de som finns där. För folk drar folk. Och jag tror ju faktiskt att när kyrkan är som allra, allra bäst, så är det ju inte olika andra grejer. Att om man tror på sin egen grej, då känner folk det. Om vi tror att en alldeles vanlig gudstjänst en söndag, ett alldeles vanligt dop, en alldeles vanlig konfirmationsundervisning, en alldeles vanlig begravning, alltså de vanliga grejerna vi gör i församling, om vi tänker att de gör skillnad, att de är jätteviktiga, och inte tänker att jag borde vara lite hippare, jag borde titta på roligare grejer, jag borde, för som lockar med människor, det tycker jag gärna vi kan göra. Men det är inte där de stora grejerna händer, utan det är ju i det vardagliga mötet. Och då tror jag att det är så är det för mig när jag är biskop. Och jag reser ju runt jämt till församlingar. Jag är ute jämt till församlingar. Och då säger jag egentligen till, vare sig det är präster eller förtroendevalda eller ungdomar, vem det än är. Gör det vanliga. Gör precis det allra vanliga. Gör det bra och ambitiöst. Så känner folk människor det. Då känner människor det. Och då stannar de kvar. Men om de tänker att vi sniglar bakom ryggen på dem och tänker att det där viktiga borde, det är inte just nu när jag möter dig, utan det borde vara den där stora grejen som samlar fler. Ja, varför ska jag komma då om inte jag är viktig när du möter mig just nu? Så, satsa på basgrejerna, gör dem bra. Det drar folk. Folk drar folk. Hur vill du bevara och utveckla Svenska kyrkans ekumeniska och interreligiösa samarbeten? I mitt gamla liv, innan jag var församlingspräst här, och jag var i kyrkan i det här och sen blev jag biskop, så det var ju det jag jobbade med i 15 år, var det med ekumenik. Så när jag kom in i det så var jag ganska okunnig om ekumenik och tänkte att det handlade väldigt mycket om att man skulle förhandla och man skulle sitta ner. Men så när jag jobbade med det så förstod jag att det första med ekumeniken är att man lär känna varandra. Och när man lär känna varandra, den andra parten, vare sig det är ett annat kristet samfund eller det är en annan religion, det är att man måste ju först börja tänka, vad vet jag om dig innan? Och då vet jag antagligen massa grejer som kanske aldrig har varit sanna. Saker som någon har sagt till mig som var helt fel. Och då kan jag ta bort de slutgrejerna med en gång. Sen vet jag antagligen saker om dig, vare sig du är i en annan kyrka, eller som kanske var sanna för 100 år sedan eller 50 år sedan, men inte sanna längre. Saker som jag har fått för mig, de säger det var så det var, när de var si och så. Ja, då så säger du till mig, det är inte aktuellt längre. Då kan jag ta bort det också. Så lär jag känna dig som du är just nu, den du är. Och när du känner att jag vill lära känna dig som den du är, och jag vill bli lära känna som den jag är, inte som den du har sett i en uppslagsbok, då händer det någonting. Då blir vi vänner på djupet. Och blir vi vänner på djupet, då kan vi göra grejer tillsammans. Du är ju fortfarande den du är. Du är ju fortfarande tillhör ju den kyrkan eller den religionen. Det tycker inte jag. Det får liksom, om du tycker att min identitet är bra, kommer du kanske vilja snegla på den. Men mitt huvudsakliga målet är att vi kan göra bra grejer ihop. Att vi kan göra saker för världen tillsammans med bra. Och så står jag för den jag är. Jag är trygg i min kristna tro och jag är stolt och glad över den. Och jag är nyfiken på det du står för. Så det vill jag gärna lära mig att känna om. Och så möts vi där någonstans och vi kanske blir jättelika, vi kanske inte alls, vi kanske fortsätter att vara olika varandra. Men vi kan göra bra saker tillsammans, för världen helt enkelt. Det tror jag är liksom, eller det vet jag eftersom det är precis det jag har på med alla tider. Det är liksom ekumeniken och religionsdialogens nyckel, att lära känna varandra som liksom öga mot öga och inte uppslagsbok mot uppslagsbok. Hur tänker du att den ekumeniska dialogen kan fortsätta med den rysk-ortodoxa kyrkan nu efter patriark Kirills uttalade stöd för Rysslands krig i Ukraina? Det är så fasansfullt och det är så obegripligt det som kommer ut ifrån Kirills kontor och från hans sammanhang. Det man kan inte ens upprepa, det kan alla förstå. Att detta det är liksom som det kom från en annan planet. Man förstår inte att man står på samma kristna grund, att man säger att man står på samma krist. Så det är utgångspunkten. Sen är det ju så naturligtvis att någonstans
så är det ju så att Kirill är ju inte liksom hela den rysk-ortodoxa kyrkan, och han är ju inte alla ryssar, det måste man ju komma ihåg. Och det finns ju massa präster, både i hans eget land och över världen. Och jag mötte någon häromdagen som var en hög uppsatt person i den rysk-ortodoxa kyrkan som inte alls tänkte som han. Så man måste ju också liksom förstå att det finns krafter i hans egen kyrka som vill något helt annat. Jag har mött rysk-ortodoxa företrädare för många år sedan som i samband med att vi fattade beslut om att vi öppnade äktenskapet för par av samma kön, som sa saker till mig som kom från Svenska kyrkan, och till då var det Anders Weidrud som ärkebiskop, som var helt, man kan inte förstå att man kan säga sådana saker till varandra. Det var så främmande. Man blir alldeles förvånad. Och så man måste förstå att det finns ett otroligt, de förstår oss inte. De begriper oss inte. Kan det hjälpa att man berättar mer om sig själv? Man måste mötas. Man kan inte bara mötas via YouTube eller via pressreleaser. Det går inte heller. Och så måste man ju nu naturligtvis ta oerhört starkt avstånd, precis som påven gör, precis som alla kyrkoledare. Det finns ju inte en kyrkoledare som inte tar avstånd ifrån det som händer från den ryska kyrkans sida nu. Så att de känner också det yttre trycket. Men man kan inte bara trycka på någon, man måste ju också hjälpa någon att komma ur det liksom hörn man trycker upp dem i. Så att mitt i detta måste det också finnas möjligheter att man hittar möjlighet dialog, så att man kan så att säga, du kan inte mena det du säger. Det kan inte vara så att utradera oss i svaret på en kristen människas syn på den andra. Tvärtom, vi är ju ett i Kristus. Hur blir det synligt? Så, möte, ärlighet, tydlighet, avståndstagande, men också en sagt att man är öppen för fortsatt dialog. Annars så tror jag det blir, annars är det ju kört, annars är man ju själv inte kristen. Hur ser du på hbtq-personers roll i Svenska kyrkan? Hur kan Svenska kyrkan utveckla sin teologi och sin verksamhet för att bli mer inkluderad? Redan, jag tänker så här, redan det faktum att vi så gärna som människor håller på och petar in varandra i fack, vare sig det är hbtqi eller vare sig det är att man tillhör en viss folkgrupp eller att man kommer från en viss del av landet. Det är något så totalt feltänkt. Att det finns någonstans ett behov av att alltid ställa oss utanför och peka på andra. Så grunden i en kristen tro, det säger ju Paulus själv, här är inte jude, grek, man eller fri, slav eller man eller kvinna, slav eller fri. Alltså han säger, vi är alla ett i Kristus. Någonstans måste man säga, så fort vi börjar kategorisera varandra och inte möts som människor, individer, då har vi valt fel i vägkorsningen, kört fel i vägkorsningen helt enkelt. Som kristen så utgår man ju ifrån att vi alla har plats, att vi alla är individer, och vi är liksom inte så att säga, ska inte in i ett fack, utan vi ska behandlas som individer, som Kristus gör. När vi döps så säger vi ju inte, jag döper ett barn bland alla andra, man säger ju, jo, jag döper dig, Johan Fredrik, jag döper dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Då talar Gud till oss som en individ. Så ska vi möta varandra, inte utifrån kategoriseringar. Och med det sagt så innebär det att alla de som tänker att nu ska vi liksom, den gruppen ska liksom på något sätt hållas åt sidan, eller den gruppen ska liksom vi ska behandla dem på ett sätt som, för att vi tycker så synd om dem, det blir helt fel. Utan vi ska säga, vi ska behandla dem som det vore jag själv, som det vore jag, och inte göra större sak av det. Du har den identiteten, jag har den identiteten, jag kommer därifrån, du kommer därifrån, alla är vi ett i Kristus. Jag tror inte det finns någon annan väg. Det är så att Ekumeniakyrkan har utlyst klimatnödläge. Om du blir ärkebiskop, kommer du att verka för att Svenska kyrkan ska göra detsamma? Nej. Alltså, klimatfrågan är så hög på agendan så att den liksom slår över agendan. Men jag tror, nu måste jag vara ärlig, jag tror att det finns ett antal begrepp i alla frågor som har en väldigt stark politisk touch. Och så fort de har en väldigt stark politisk touch, så är det så att då bestämmer sig
vissa människor för att springa åt det hållet, andra människor springer åt andra hållet, trots att de tycker i grunden samma sak, att de vill driva samma sak. Jag tycker vi som kyrka ska, vi driver ju, våra frågor kommer ju långt innan de så att säga får ett politiskt namn. Det handlar ju om, från med klimatet, att vi lever i tacksamhet inför att den skapelse, att allt vi har ju fått som gåva. Vi har fått skapelsen, vi har fått naturen som gåva, vi har fått vår medmänniska som gåva, vi har fått vårt liv som gåva, vi har fått våra relation, allt har vi fått som gåva. Och det man har fått som gåva, det behandlar man som en gåva också, inte som någon ägodel som man har liksom tillskansat sig, utan det man är rädd om och tacksam inför. Och då, det kan den som har vilken politisk färg som helst köpa så att säga och driva, vare sig man gör det inom ett politiskt parti eller en ideell rörelse eller så. Så jag skulle säga så här, hjälp människor att känna vördnad och tacksamhet inför skapelsen låter man göra det inom ramen för olika rörelser. Och så börjar vi inte i rörelserna så att säga, utan vi börjar i skälet till varför vi gör en sak, det tycker jag. Då tror jag vi får fler med oss, så tänker jag. Så att när jag säger nej till det där så menar jag, låt oss inte börja i ett speciellt ord, utan låt oss börja i någon form av grundsyn, och så hjälper vi människor som vill hitta andra ord för det att finnas med på samma vandring mot ett klimatneutralt liv där vi tar vara på den skapelse vi har fått som gåva. Hur vill du, om du blev ärkebiskop, fortsätta försoningsprocessen med samerna? Det finns ju punkter vi ska göra där. Det är ju en jätteagenda som vi har lovat varandra att göra. En sån agenda handlar ju väldigt mycket om att man gör upp i sin historia, att man försöker reparera eller öka kunskapen och så. Det måste man ju driva på. Men det viktigaste, och de där punkterna, de ska man ju bara kryssa i och följa så att säga. Men man kan ju fylla i och kryssa i utan något hjärta i det hela. Man kan bara göra det eftersom man får mycket förpliktelse. Det är som när två barn bråkar på skolgården och så säger man, nu ber du om förlåt. Och så sträcker den andra fram handen och så tittar åt andra sidan och springer därifrån. Och säger, nej, du kommer tillbaka. Du gör det här på riktigt nu. Nu ber vi om förlåt på riktigt. Jag tror det är liksom grunden för den här dialogen och processen med samerna. Det är att man måste känna att de här punkterna, de är jätteviktiga, de ska vi uppfylla. Men någonstans handlas det ju hela tiden om hjärtats omvändelse. Om att den som ser att man gör detta med hjärtat, och då kommer vi vilja finna nya vägar, fortsätta andra vägar också, kompletterande vägar som vi inte har hittat ännu. Så det liksom handlar ju om hjärtats omvändelse. Gör gärna punkterna, men arbeta precis som man ska göra med allt, med hjärtats omvändelse. Om du blev ärkebiskop, hur tänker du konkret arbeta för att unga ska få ett större inflytande i Svenska kyrkan som helhet? Genom att faktiskt inte fundera över vem som är ung, yngre, äldre eller äldst. Alltså helt enkelt. För jag uppriktigt sagt, jag känner mig i många avseenden fortfarande som konfirmand, och i några avseenden känner jag mig äldre än så. Alltså i trons värld är ju inte åldrar särskilt, det är inte den stora grejen, utan det är ju faktiskt att man tas på allvar. Och tas på allvar, jag tänker på det i mitt eget stift, med där jag hela tiden möter kyrkans unga naturligtvis i olika sammanhang. Då är det ju att vi till exempel ställs inför trons djupaste innehåll, att vi pratar om Bibeln, vi pratar om Jesus tillsammans, vi ber tillsammans och så formulerar vi våra visioner för en god kyrka, ett gott samhälle tillsammans. Vi pratar om det, vi delar med oss. Jag har vissa erfarenheter, jag lever med den unga personen, lever i en annan situation, har andra viktiga inspel till mig, får mig att vakna till liv och få bredda mitt perspektiv. Jag tror att det är den viktigaste rollen för samspelet. Kyrkan är ju faktiskt nästan den enda plats där olika åldrar också möts. Och när vi lyckas med det, när en gudstjänst präglas av att alla åldrar är där, som jag tänkte på, jag var precis i TC, och där var vi alla åldrar tillsammans, och vi var alla så att säga inför Herren tillsammans. Det är ju grunden för verkligt gemensamt inflytande över kyrkans framtid. Så det är klart att jag vill möta Svenska kyrkans unga i alla sammanhang, men då vill jag möta den på vår gemensamma trosresa. Jag vill prata om vad Herren säger oss tillsammans. Och så vill jag ju, jag tänker att det Gud talar till oss nästan mest om, det är ju
vår kallelse? Vart ska vi i livet? Och är man ung, då är det en väldigt stor fråga. Vart ska jag? Vad vill Gud med mig i mitt liv? Men jag har ju också den frågan just nu. Så är det, vi är uppkopplade här för att det finns en fråga som är ställd. Vem som ska leda kyrkan, Svenska kyrkan i framtiden. Men, och det är en del av kallelsefrågan. Men den frågan ställs ju varenda dag. Den behöver vi också tala om. Vad är min kallelse visar vi klimatfrågan? Du frågar om samerna. Vad är med HBTQI? Vad är min kallelse här? Vad ska jag göra som ingen annan kan göra? Det kan vi prata om tillsammans. Det kan vi be om tillsammans. Det kan vi be Herren tala till oss om tillsammans. Det tror jag är nyckeln till ung som gammal. Svenska kyrkans unga som Svenska kyrkans äldre tillsammans. Och det tror jag ger en hel kyrka. Hur ska du arbeta för att värna och bevara Svenska kyrkan i utlandet arbete? Det handlar ju dels om människor som finns där, som har ett väldigt engagemang och kärlek till Svenska kyrkan. Så det handlar ju om pengar också naturligtvis. Det handlar ju om vad det kostar att ha lokaler, det kostar att ha personal. Och de där sakerna ställs ju då kanske emot varandra. Pengarna räcker inte, vi har inte så mycket pengar till det där. Och samtidigt finns människor där ute som känner ett stort engagemang. Och i något fall så handlar det om att det lokala engagemanget behöver öka. Man behöver dra in mer pengar. I andra fall måste Sverige säga att det här är en så viktig missionsstation. Dit kommer au pair och andra människor och de kommer sedan hem till Svenska kyrkan. Så att vi behöver stödja varandra hemma från Sverige. Du vet, det där utreds ju nu in på millimetern. Så det vore arrogant för mig att säga hur man ska lösa det där. Men det är klart att någonstans är det också så att våra ekumeniska överenskommelser som vi har, till exempel med anglikanerna, gör ju att en anglikansk kyrka är också en svensk kyrka utomlands. Så ibland måste vi då också acceptera och tänka att vi kanske inte kan ha en svensk kyrka överallt, utan vi är närmare, vi var närmare andra kyrkor. Det är ett smärtsamt fråga, eller också vi får hitta svenska gemenskaper inom ramen för den andra kyrkan, så som vissa andra kyrkor redan gör. Men som sagt, det där är jättekomplexa frågor och det ser olika ut i London än vad det gör i New York, än vad det gör i Paris, än vad det gör i Aten och sådär. Så att ett svar svarar inte på alla frågor. Men det måste vara en mix mellan att integrera sig i den befintliga kyrkan som på platsen och att upprätthålla en svensk identitet och att se det som en missionsstation eller en mötesplats för hela Svenska kyrkan. Det där är en svår ekvation. På vilket sätt tänker du som ärkebiskop att du ska använda dig av sociala medier för att nå ut till medlemmar och allmänheten? Det är jätteviktigt. Jag satt här på morgonen och i min bibelläsning så var det mycket om Paulus och det var mycket tankar kring att Paulus på sina missionsresor satsade på städerna. Han var ju alltid i städer, det var i Rom och Thessaloniki och det var Korint och sådär, städer där människor möttes. Det var där han stod upp och talade. Och det som hände i stan, det fick liksom påverka allt utanför stan också. Ja. Stan är viktig, staden är viktig, men vår tids stad är ju faktiskt också sociala medier. Det är ju där som människor möts. Det är ju där som så att säga, samtalet pågår i stor utsträckning. Ja, så det är klart att idag är jag ju naturligtvis, Instagram finns jag så, men jag är inte på Facebook. Det har jag varit och slutat och varit och slutat och varit och slutat. Och jag är inte på Twitter. Jag tycker inte om Twitter. Jag tycker det är för... Det är liksom uppmuntrat till någon form av kort kommunikation som sällan funkar tycker jag. Vi behöver prata på mer djupare än så i korta satser. Sen vet jag samtidigt att det är också väldigt effektivt. Men det är klart att torget, staden, är sociala medier i många avseenden. Självklart måste vi vara frimodiga där. Jag har varit en del på radio, jag har varit lite i P4 och P3 och sådär. Och en reflektion man kan göra där är att man inte är så van vid kyrkans röst i den typen av media heller. Alltså, vi tänker att svensken i gemen hör kyrkans röst eller den kristna trons röst. Men det gör man inte så ofta tror jag. Man säger ganska vanliga, så jag tycker jag har sagt ganska vanliga grejer. Och folk har sagt, wow, är det så? Jaha, vad spännande. Så det finns en väldig hunger och längtan. Så utifrån det är ju det perspektivet man ska ge sig in i diskussioner också, tänker att det jag sysslar med här nu på sociala medier,
tycker folk kanske är spännande och kul och intressant. Jag talar inte för tysta döva öron, så att säga. Hur ställer du dig till användandet av alkoholfri druvjuice i nattvarden istället för avalkoholiserat vin, alkoholhaltigt vin eller vin med vatten i? Jag tycker, för mig är det vin med antingen med alkohol eller avalkoholiserat. Jag tycker det ska vara så nära, så att säga, den traditionen som var den ursprungliga traditionen från Jesus, så att säga. Sen är det, så ska man naturligtvis vara ödmjuk och säga att här är det större än all materia. Men så att det står att Gud kan finnas i andra former också. Men vi har den traditionen, och jag tycker om den traditionen personligen. Jag tycker om att det finns de två alternativ. Jag är glad också att jag utvecklats. För några år sedan så fanns det ju inte så mycket avalkoholiserat vin. Det var ju ingenting som man kände till egentligen. Men nu när jag kommer ut så finns det oftast båda och sen finns ju också faktiskt, som har kommit i kraft av pandemin nu, att vi bara tar emot brödet, och det är väldigt många som bara gör det också. Det gjorde man inte särskilt mycket förut, kanske i samband med sjukkommunion och sådär, men inte annars särskilt ofta. Nu gör man ju det oftare. Så att det finns flera former att ta emot nattvarden på, men jag tycker om de där två, alkoholvin eller avalkoholiserat, eller bara ta emot brödet. Hur ser du som ärkebiskopskandidat på barn och ungas delaktighet inom kyrkopolitiken? Ja, vi har ju det unga kyrkomöte. Det är bra. Det är ju för få egentligen som hänger på det och är med och lyssnar på det. Utav de som sen sitter i kyrkomötet. Så i Norge så har man en annan ordning där unga har en större synlighet i det, hur man utvecklar, hur man blir synlig i de här frågorna. Det kan man fundera över om man ska snegla på det. Men det är också så naturligtvis att i den mån en biskop, ärkebiskop eller är med i de där sammanhangen, det är klart att det är också en signal om att man tycker att det är viktigt. Så att jag tror att vi har en form när det gäller det nationella. När det gäller stiftsstyrelser och när det gäller domkapitel och när det gäller kyrkoråd och kyrkomäktige och så är det naturligtvis olika svårt, måste man ju säga, som ung att komma in i dem på de nivåerna. Det är ju ganska domkapitel, ska jag säga, det är nästan omöjligt att komma in om man är yngre. För det är ju en domstol och det krävs ganska mycket för att man ska kunna sitta i en domstol, så att säga. Det kan jag förstå. Att man behöver kanske ha haft lite mer erfarenhet. En stiftsstyrelse, där har vi ju ibland yngre ledamöter. Det har ju egentligen hängt på de politiska partierna eller nomineringsgrupperna, att de är frimodiga och lyfter fram unga personer så att de kommer med i de här sammanhangen. Så att det är liksom en... Och så måste man ju då som förtroendeval också göra det möjligt för en person att faktiskt bidra, att man känner att det är någon som lyssnar på det man säger eller att man har den information som behövs för att kunna bidra. Så att inte alla de andra förutsätter att alla kan den här frågan, har hört om den 100 år innan man diskuterar. Det är ju inte sagt att man har hört det här första gången man hör den diskuteras. Då behöver man ju veta vad är det för grejer vi pratar om här nu, så att jag kan säga min synpunkt så att jag vill lyssna på. Det tänker jag själv. Jag satt i kyrkorådet flera gånger när jag var yngre. Och jag tänkte när det var drogs budget och det pratades om frågor, det var aldrig någon som förklarade någonting. Och jag var lite för feg för att fråga. Så ibland tänkte jag, jag hoppas det är slut snart det här mötet. Så att jag liksom, för det här, jag kan inte bidra med någonting. Och då är det en bra påminnelse för mig som ordförande när jag sitter i de sammanhangen. Eller för andra förtroendevalda. Ska du släppa in någon så måste du också hjälpa den som ska släppas in att kunna bidra. Om du ska göra ett medskick till de som lyssnar på en minut, vad vill du säga till dem? Var och en av oss, alla vi, är ju kallade. Herren har ju en väg för oss, utstakad väg för var och en av oss. Precis varenda en. Och Herren längtar ju efter att du och jag ska gå på den vägen. Att vi ska vandra. Och om den vägen rör sig inom kyrkan eller utanför kyrkan. Om den, vad den än är. Det vet inte du och jag. Men vad vi ska göra det är att vi varje morgon eller kväll ska öppna oss för Herren. Att vi ska knäppa våra händer och be till Gud. Och tala med Gud som är vår allra närmsta vän. Be att Jesus visar oss den vägen vi ska vandra framåt. För är det någonting som är sant, så att om den här världen ska
klara sig, och om Svenska kyrkan ska kunna vara betydelsefull och göra någon skillnad för de människor som bor i landet, så behövs ju du och jag. Och vi behövs för att vi ska göra Jesus känd och älskad. Inte utifrån någon standardmodell, utan från det sättet som bara du och jag kan. Utifrån den plats där vi finns, med de gåvor vi har fått. Så låt oss minnas det, att vi ska komma till Jesus regelbundet. Tala med honom. Öppna vårt hjärta för honom, så att han visar oss och därmed hela Svenska kyrkan vägen framåt. Tack för denna helningen. Tack Tove. Thank you.